En dag i Teletubbyland bestämde sig Lala för att ta med Dipsy på en promenad i det fria. Dipsy? Ja? Ska vi ta en promenad i det fria? Sa du? Ska vi ta en promenad i det fria? Ja. Det ville Dipsy gärna. Ja. Ja. En dag i Teletubbyland bestämde sig Dipsy för att ta med Lala på en promenad hela vägen hem igen. Lala hem. Sa du? Lala hem. Åh, promenera hem. Det ville Lala gärna. Ja. Ja. Teletubbisarna älskar varandra jättemycket. Ja, jättekram!